Vi är Smash Into Pieces och vi ska vara med och tävla med bidraget Six Feet Under. Six Feet Under handlar för mig personligen om min absolut värsta livskris som jag gick igenom för några år sedan. Jag hade verkligen ingen som helst tro på att jag någonsin skulle kunna vända mitt dåliga mående. Men jag hade fel. Jag tog personligt ansvar och verkligen jobbade med mig själv. Och med den här låten så vill vi inspirera till att det finns en väg till förändring om man är villig att göra jobbet. Så ser nu får jag indikationer på att många undrar hur vår resa ser ut. Vi alla här har börjat på samma sätt. I replokalen, kämpat hårt och slitit och varit världen över. Det ska bli jävligt häftigt att äntligen spela hemma i Sverige. Speciellt med Melodifestivalen. Avsluta med något härligt. Oh, det där var ju ganska härligt. Det här var härligt. Det var härligt.